Jag är glad att jag träffade dig. Jag är inte rädd. Nej. Jag tänkte att vi kanske kunde gå på taket. Så brukar jag ställa mig där. Så brukar jag bara skrika. Rakt ut. Alla hämningar släpper. Jag brukar leka en lek och gå upp på taket. Ska vi gå upp? Nu? Okej. Är du beredd? Jag börjar. Nu är det din tur. I don't know.